finns det mamma. Där! Där finns det mamma. Här finns det mina vinter. Det var här. Där mamma. Där nej. Wow, vad ni är modiga. Jättehögt upp ju. Vad du är duktig. Är du rädd? Du är så duktig. Du kan inte ramla ner därifrån. Det är jättehögt. Hej! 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 Ja. Får det plats här? Knappt. Här kan du klättra. Okej, tack. Hej då. Vi ses kommer snart. Vänta på mig.